Ja, jag tror i tredje och fjärde klass, då gick vi ju hem på helgerna då. Så det blir ju 16-17 kilometer. Men vi små lubba och sprang hem och jag cyklade och sådär. Och ett tag då, vi gick då från Mellanström, då var ju den där tiden var ju gengasbilar då. Och då brukar vi stanna innan vi kommer till Strag, ja, Höganäsbacken. Då brukar vi stanna nederst i backen och lyssna om vi hört någon gengasbil eller hört någon lastbil som kommer. Och då väntade vi, för du vet vad, det var så svag. Så jag gick så jävla sakta upp i backen, man hann ta fast sig. Så då tolkade vi på skorna, det var ju dag av vinter. Då tolkade vi på skorna, eller tolkade på lastbilar upp i backen. Och då brukar man åka på skorna där, ja, nästan fram till vägarskel.